Hej och välkomna till Spana Teknik. Vi står inne i foajén på Stockholms konserthus där vi håller på att bygga en utställning. En del av utställningen handlar om att projicera rörliga bilder på glaspartier. Och hur kan man göra det, Per? Ja, vi löser det med hjälp av en frostad vinylfolie. Dels för att färgen stämmer in bra med resten av arkitekturen här inne. Och sen att den är en tät som man får en bra bild på. Det är andra generationens vinylfolie som har små luftkanaler i sig. Som är lätt att montera och kräver inte ens vatten vid montering. Och blir så gott som bubbelfri även om man inte är van. Kan du visa hur det går till? Absolut. Först brukar jag avlägsna eventuella färg och limrester från kanske tejp som ofta sitter på fönster. Sen tar jag och duschar med vatten och diskmedelsblandningen. Fram med den vita scotchbrighten. Här känner man ganska tydligt igenom scotchbrighten med handen om det är några knölar, färg eller liknande. Tar vi fram vår gummiraka. Så, vi tar och torkar kanterna med det luddfria pappret som jag har med mig. Eftersom vi använder den här nya typen av vinylen som har luftkanaler i sig så kommer vi att torrmontera den som man aldrig kunde göra med en vanlig vinyl förut. För då blir det bubblor direkt hur skicklig man än är. Här är en bit som är bara tillskuren för att kunna visa här. Om vi ska montera en kant i kant så ska jag visa lite tips. Först och främst så viker vi ner. Givetvis ska du se till att man är ren om fingrarna. Viker bakpappen. Om inte folien ska gå ända ut till kant. Så det är bra att vika den så att man har en snibb som kommer ut på sidan. Lite snett alltså. Sen kommer momentet att vända folien. Så. Vi sätter en kant i kant i vänsterhörnet först här. Se till att den ligger bra hela vägen. Fäst den lite lätt. Så. Nästa steg som jag gör. Att jag gör en liten lätt fästning av högra hörnet. Jag viker bara bakpappen bort. Fäster den så. Då vet jag att den kommer linea bra hela vägen. Nu är det monteringsskrapans tur att göra jobbet. Den här har jag en mjuk sida och en hård sida. Börja med den mjuka sidan så här. Här har vi lilla papperskanten som det blir lättare och förflytta bakpappen nu. Här ser man hur luftkanalerna jobbar så att man inte får några bubblor. Vilket var omöjligt förut med en tät folie. Den här vinylen är lite dyrare men betydligt lättare att sätta dit. Nu känns det som den linear bra så då kan jag släppa här nere. Sen är det bara att jobba på. Skulle man få litet väck eller bubblor så går det oftast att jobba ut med skrapan. Sådär, svårare än så. Är det inte att frosta glas idag? Ja, då ska vi titta lite på vilka verktyg vi behöver. Vi börjar med en kniv måste vi alltid ta. Om vi använder en
dyrare eller billigare spelar inte någon större roll efter smak. Men något som är ganska viktigt är att vi använder rostfritt stålblad. När man köper en brytkniv så är det alltid kolstålsblad och det kan repa glas. Vi behöver lite rengöringssaker för glaset innan monteringen. En liten skrapa för att få bort smuts. Vatten med lite diskmedel i. En Scotch Brite, vit för glas. Diskmedlet som jag har i vattnet, det vill säga ungefär 2 teskedar per liter, så använder jag oftast ett bättre kvalitet av diskmedel, för att billigare diskmedel lämnar gärna en hinna som är lite olikfärgad. Ja. Vid svårare tvätt så bör man använda en surface cleaner för att tvätta rent fönstret. Men det är ju mest om det är fett eller något liknande. En gummiraka, torka rent. Gärna ett luddfritt papper och torka kanter och sånt med. Eller en bomullstrasa, men den kan ju lämna ludd. En skärlinjal, gärna med en stålkant för att skära fina kanter. Monteringsskrapan som jag använder för att montera vinylen är en sådan med en mjuk sida och en hård sida som jag har preparerat då med en teflontejp för att få den att glida bättre, repa mindre, som jag upptäckte var väldigt bra när jag började montera solfilm en gång i tiden.